den 13 maj. Och vi kör igång med CND-grejerna här, spöet. Det är en ny lina. En 8-9 ställtlina som Bernt har köpt. Han har ju tidigare köpt andra modeller där, men han körde en lite lättare variant till 14-4 där, CND-spöet. Och den sitter som en späck tycker jag han är, och jag prövar också en kast där, så att det är en väldigt fin kombination. För mig som aldrig har fiskat med eller kastat med det spöet, så tar det ju en stund att komma in i grejerna, va? Men det, man känner potentialen där, det suger riktigt kraften ur kasten. Vänder vi på puttingen här och drar vänsterslängen. Ja, den går så jävla skön, så det är klokt. Det ser riktigt fint ut. Ja, vi byter lite vädring här också. Ja, det var en höjdare. Ja, det är gött när man blir nöjd med grejerna. Ja, alltså. Det är fint, det var det. Ja, det är hela linan det som går ut. Den var ju inte så där fantastiskt lång lina då, men i alla fall 30 meters kast drygt. För tafs och så, så är det ju ändå längre än 35 meter. Ja, det var den ute alltihop. Ja, ja, det är 35 meters kast med tafsen, ja, som man säger. Ja, det är härligt. Och det är gott kunna gå med en långklump där som... Ja, ändå som vi såg rätt alltså då, va? Ja, den var inte extrem lång klumpen, utan den låg på en 16 meter någonting. Nej, precis. Ja, det var trevligt. Mäktig ljudigt. Ja, fy fan vad gott det var. Nu ska vi byta spur. Ja, vi har ju att ta på. Vi har med oss hela klanen. Och här har vi Bernt med sin gamla trogna vapen. Vapenbroder. Vad heter spöet, Bernt? Jag har glömt ord. LGK Hi-P, ja. Just det. Som man har kört med i många år nu uppe i Norge. 13-6. Det har både en fin djupaktion och en bra power, alltså kraft i klingan. Så man kan använda såväl kortklumpar som lite längre klumpar då. Han kör ju med den här 15 meter nu, nästan 16 meter klump. Kasta bra, Bernt, ja. Ja, det gör det. Räcker skönt till. Ja, det är trevligt när man hittar liksom när det... Ja, även på de kortare spöna att det funkar. Ja, visst. Att man hittar diner och det som stämmer då, va. Ja, det känns jäkligt skönt faktiskt. Riktigt underbart kasta. Så lätt och fint, vet du. Ja, ser riktigt gott ut. Ja? Ser gott ut. Ja, det går som en spjut, vet du. Nej, inte idag. Ja, det var härligt det här. Ska vi prova lite andra kombinationer, verkligen. Ja, nu har vi mätt upp ett avstånd här på 34,5 meter där Bernt står, och till en av de här bojarna som vi har här ute då. Ska se om vi kan få ett bra perspektiv på detta här. Lite längdkastning här. Va? Nej, för fan. Jag säkrar den här nu. Ska vi se om Bernt når hit med ett kast då. Han har 15 fotan där, 15-6an. Ser en D-spöt. Fan, det är inte helt slut.
Det är det att vi har sugit mösten ur oss lite grann. Man kan inte köra 100 kast och tro att alla ska bli lika bra. Nu ska vi se här, nu kommer. Det var inte så långt ifrån, men det är en 4 meter. Ja, precis. Det är inte lätt att kasta. Där då. Ja, det skiljer 1,5 meter kanske. Ja, ja. Ja, det är 33 någonstans då. En lilla max om man tittar med så här fina. Nu är man helt slut. Ja, vi får testa detta. Ja. Du kan backa på en meter där då. Så nu mäter vi avståndet här från Bernt till mig då. Ska vi ha en 35 meter ja. Ungefär? Ja, det är 33 har vi dit. En meter till, 34. Ja. Den. Och nu är Bentan på G här. Gäller att repa ut all lina igen där. Jag tar lite i tåget. Så att det inte blir trassel. Se om du kan fälla mig i ett kast. Det var nära här, du. Ja, det borde du klara med ett bra kast här. Ja, man tycker det. Men det är max. Du har en knut på änden där. Va? Du har en knut på linan tror jag. Ja, det är. Men det gör inget, du ska vara så jävla skicklig så du klarar den. Med eller utan knut. Får det? Ja. Du har ett halvslag. Fan, ser du det? Kring egen port. Den kommer ju där, ser du inte den? Är det inte det då? Jo, vad fan är det det? Det gör ju ingenting, du... Du ska ju klara det, Bernt. Lite handikapp. Det är ju som en fallskärm. Det är som en bromskärm. Göran Andersson hade klarat med en 3 knutar på tafsen, vet du. Oj, där var den. Nu gäller det att se här. Får jag den i huvudet så... Ja, det är 2 meter. Det var en blindning. Åh, han kunde väl ha flugit med linan. Ja. Då ska vi se här om Bentan får till det. Det är inte lätt alltså. Ja, ditt förra kast var faktiskt lite längre. Alltså? Nej, jag får kappa upp den. Jag har kommit så mycket längre nu. Skjutlinan slut. Ja, hade det slått ut taft. Det är helt urlaka. Hur fan skulle den hävda din? Är det Whitmore-spöt nu, Bernt, ja, eller? Whitmore och Ballistic 8-9 16,75. Det är den vi har använt innan. Okej, det är ett rent flytlinespö egentligen där. Ja, i stort sett. Det är... Och bytt mot 13-fotare. En kombination som tycker passar helt och tändad. Underbar vett och till. Det är
riktigt behagligt. Ja, det ser gott ut. Kasta som en dröm. Riktigt trevligt. Så vi vänster slänger ner. Kommer lite otrolig linje. Men det gäller inte att kasta så långt utan när man går och fiskar då. Man vill ha behagligt fiske liksom, inte massa tunga grejer. Så som när jag gick i Rolfsson sist då var det bara de här tagarna. Två tag och så ett lyft. Och så iväg. Så var det klart liksom va. Och då känns det ju underbart, då är man ute på 22-23 meter. Det är ju helt suveränt. Amen. Där då elden inte är fredad. Man släpper hålla allt och kuklina hit. Nej, det är en god lina, den sträcker bra och ja, skjuter bra med spöter. Att jag liksom har skaffat de här kortare spejlinjerna då. Riktigt djupbart är det. Alltså att kunna gå bara ett par tag med skjutlinjer. Och så lyft och så är det klart. Går det även att kasta långt, riktigt ja, långt med de linjerna? Ja, man vill det. Ja. Och enkel att hantera på alla sätt. Liksom. Ja, det känns riktigt härligt. Så jag får bli ett test för Örekin nu på söndag. Ja, det är premiären där. Ja, det är så, ja. Det är så lite vatten så att... Har det gått ner ytterligare från de här sju eller? Det är på 5 kubi, 5,8. Okej. Ja, lite tråkigt så, men ja. Det kan ju vara någon fisk där uppe här nog. Men... Ja, jag såg att det skulle bli fem. På söndag så att det är ganska dåligt väder så då kan ju kolla lite. Ja, det har varit dåligt med regn hittills i vår alltså. Ingenting nästan. Absolut. Tått över tag. Vi tog den en pusten förra den här ändå. Ja, det här är inte så jävla djupbåt i gång. Bara med ett par tre tag innan så bara. Jätteskönt. Allra här som har kastat nu med 15-6 andel. Ja, de är tunga ekipagen. Stora fleriet. Alltså, det är en trevlig kombination här. Det är lågvatten och en vinkställ. Jättetrevligt det. Även om linan är toppad från nästan 17 meter så går du att knäcka och det är med ett lock. Jajamän. Det var alldeles utmärkt. Ja, det är så galant. Jag sitter ändå en liten poddbil. Ja, du lyfter den rätt enkelt där ändå med det spjut. Ja, det är skönt. Det är en djupbåt att kasta. Ja, det är gött. Ska du prova? Ja. Jag kör Christian lite med vittmålsbryt också. Trevlig kombination av fisk. Ja? Ja, kastar underbart fint. Var det här en? Det är den du hade på 14 fotan, vet du. Ja. Underbar skönt är det. Riktigt grant. Härligt, ja? Ja, det kastar härligt. Underbar kombination. Ja. Vad använder du nu, Bernt? Jag
kör jag brusan Walker Norway. Ett gammalt spur som jag köpte billigt av en kille. Och det här spur tycker jag var kanske lite bättre om det har... Det lyfter linan på, tycker jag, lite kraftfullare. Det jobbar nog lite mer nere i butten än vad... Än vad bitmålsbrut. Jag tycker att jag upplever att det lyfter lite bättre. Ja då, absolut. Och det kastar... Ja, det stämmer nog bättre för... Det har lite mer power också, va? Ja, det har det. Stämmer för att det passar likadant. Men som sagt, det känns att det lyfter på ett annat vis. Man känner den testa med en gång. Och det går långt alltså. Ja, det här var färdigt. Det är som sagt lite... Nu får vi en hund på kroken snart. Du vill ha galen. Tror du att jag kastar någonting eller? Vad blir man på här? Så Bernt, nu har du stått en vovve på kroken. Ja, vi har inga krokar så det är lugnt. Nej. Ja, det var ju kul. Du blir ändå orolig där ett tag, va? Ja, precis. Det skulle jag med bli. Och där kommer Matte. Ja, ja, det stämmer. Det är men det är en liten vovve. Och jag har ju alla flugor som är på vattnet som hoppar i hela tiden. Men det var en överraskning, Bernt. Det var ju ena nere, det är du. Det var ju inte det där. Gärning. Du blir ju galen. Hon är inte rädd. Är det en han eller? Nej, en hon. En hon. Hon är inte rädd för vatten i alla fall. Nej, verkligen inte. Älskar vatten. Jag menar, det är nu när det är kallt. Ja, ja. De har ju skyddande päls så att det är ingen fara. Längst inne är det inte vått. Då, du kommer med mig här, du. Kom. Jo, ja. Stopp. Nu kommer Matte. Nej, det är inte till dig. Ingenting du kan få där. Nej. Det är ingen träpinne, det är ett spö för 8000 kronor. Hej då. Annars ska du kasta ett av spöna. Ja, det var en pärs. Ja, det var en rolig avslut. Så att hon inte klippte linan det. Nej, precis. Ja, vad synd på den fina linan. Ja. Det var nära på den linan, ja. Ska du prova? Ja, jag provar det också.